3252 eller 3255 för funktionen f gäller att f av x, jag skriver det, f av x är lika med x upphöjt till 4. Undersök om det finns några x sådana att f prim x är mindre än 0 och f bis x är mindre än 0. Så ska vi ha först a, f prim x är lika med 4x upphöjt till 3. Men om ni kommer ihåg den här, den skulle se ut så här. Lite så. Så det vet vi att tangens på den här. Tangent, inte tangens. Tangent på den här är negativ, mindre än 0. Så vi kan se. Till exempel f' av negativ 1. Så har vi 4 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 3. Så om x är mindre än 0, då får vi också mindre än 0. Så alla x som är mindre än 0, så får vi f' x mindre än 0. Vi tittar på b. F bis x, så har vi 12x upphöjt till 2. Som ni ser här, den här är en kvadrat. Så om vi provar f' negativ 1, så har vi 12 multiplicerat med negativ 1 i kvadrat. Då har det större än 0. Så f' x är hela tiden större än 0. Det spelar ingen roll för alla x, skriver jag, för alla x på grund av den där kvadraten. Kvadrat av en negativ blir det positiv. Så frågan är, undersök om det finns. Ja, det finns. Alla x mindre än 0. Men här är nej. Ingen kanske i svaret. Ingen. Inte nej.